Innan vi börjar veckans poddavsnitt så vill vi bara passa på att tacka våra sponsorer för denna vecka. Det är AgriStore, en webbshop på nätet skapad av Gårdsägare för gårdsägare, Lyko, allt inom skönhet online och i butik, Danstan, försäkring för häst och gård och Kastanj, av hästfolk för hästfolk. Ja må han Ja må han leva. Hurra, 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 Och Med ballong alltihopa. Vilken inledning på veckans podd. <laughs> Jajamensan. Grattis på födelsedagen. Tack så mycket. Känns det bra? Det känns eh, otroligt att spela 25. <laughs> Men det har nog varit min sämsta födelsedag i hela mitt liv tror jag. Ja, du berättade det för mig här innan och jag ska göra allt i min makt för att eh, göra den bra. <gör> Eller bättre. Men berätta, varför den varit sämsta någonsin? <gör> Nej men jag var upp i mosse och jag var ledig idag så jag hade sovmorgon och så åkte jag och eh, handlade och sen så passade jag på att sticka dropp in och klippte mig så då var den dagen helt okej okay, liksom. Eh, och sen så ringde en i stallet och frågade om för det är en som har varit hemma ledig några dagar. Så skulle jag hämta honom på flygplatsen. Och jag bara, oh, fuck. Men men, jag gör väl det. Ställer upp laget Och då hämtar han på flygplatsen. Och det var så mycket trafik så det tog så lång tid att åka till flygplatsen. Hämtar han på flygplatsen, åker tillbaka till flygplatsen. Eller från flygplatsen hem. Och då, normalt sett ska det kanske ta en timme och 25 minuter kanske. För det var på den flygplatsen som var längst ifrån i Belgien, jag kan inte uttala men Charolais, Charolais, någonting. Men det tog typ en timme och 45 minuter dit och sen tog det typ en timme och 45 minuter hem. Och på vägen hem så hade de lett om trafiken för att det var någon så, jag vet Ja, de höll på att bygga om och så. Och då så körde alla bilarna och så körde jag efter och sen så fick de stanna för då hade GPSen typ visat fel väg fast omledningen visade den vägen också. Men så kunde man inte köra och så vände och sig tillbaka. Och så tänkte jag bara, ja men så zoomade jag ut och så tänkte jag, ja men jag kan ju köra för att det var på en liten typ, det ser ut som en lite mindre väg. Så jag tänkte, ja men där kan jag ju köra. <laughs> men det skulle jag inte. Varför kan inte jag bara göra som alla andra? Backa, köra tillbaka och hitta en annan väg. Ja, <laughs> det kan man <jag> ju undra. <laughs> ja, så då skulle jag försöka hitta den här vägen då som jag tänkte, eller jag hade ju sett en väg som gick så då började jag köra och så svängde jag höger och sen var det en grusväg och så tänkte jag, ja ja men det här är fint. Och så gick den här grusvägen in på en åke. Alltså mellan två åkar så är det en liten väg där traktorn kör. Och sen så zoomade jag ut och tänkte, ja men här kan jag köra för det ser ändå bra ut. Men ju längre in kom på den här, och, och, alltså mellan åkarna då, det är ju längre in jag kom på den här lilla vägen, eller det var, inte ens en väg, det var ju bara åker, alltså mellan åkarna. Så blev det sämre och sämre och det blev så här brantare upp och ner. Och tänkte bara fuck alltså. Och så hör jag bara det skrapa under hela bilen. Nu Jag bara vad fan är det som händer? Och sen så när jag ser liksom så att det börjar ta slut. Alltså det är kanske 20 meter kvar så ser jag ändå vägen på andra sidan. Då så ser jag att det blir blötare och geggare och geggare. Och, och så börjar jag få sladd, vet, så här som att jag ska fastna med bilen. Och jag sa till han till min som jag åker med, jag bara, alltså nu måste jag fan gasa för annars så kommer jag Annars kommer vi fastna här och jag har inte tid att alltså fastna här. <laughs> Vad ska jag göra då? Då får han ha förhuvudet att putta. <laughs> ja, så jag satt i farten. Alltså, den här vägen är liksom knappt så att bilen får plats. Så bred är vägen liksom, eller inte bred och jag sätter fart så att jag kör säkert i 30 km h på den här lilla vägen och det guppar och bilen hoppar och det skakar men jag fastnar inte utan jag tog mig av ut sidan och jag bara alltså nu har ju bilen gått sönder säkert också men än så länge så ser den <laughs> hållbar ut men det har skrapat under och det har åh oh, fy fan men nu är jag hemma och nu sitter jag och poddar och jag ser väldigt mycket fram emot poddar för jag har så mycket som jag vill prata med dig om diskutera om veckan som har varit ja och vi kommer att avsluta det här poddavsnittet med paket, pa, alltså paketöppning. Just det. Ja. <laughs> Men det, det tar vi sen. Först vill jag höra hur har din vecka varit? Eller först och främst, herregud, du lyssnar på Hästnät podden med mig Lina Dolk. Och med mig André Brann. Ja just det, för att Lina skickade skickat ett paket till mig och så ska jag öppna det. För hon har sagt, du får inte öppna paketet för ens i podden, du får inte öppna paketet för ens i Nej, för jag, så alltså, känner jag dig rätt så känns det som att du kommer tjuvöppna, eller öppna och bara riva ja. upp det så fort det kommer. Så, nej, du måste vänta. Jag vill höra din reaktion. Ja, så jag väntar och väntar. Eh, så mm. när vi tar det i slutet då. Jag ser mm. så mycket fram emot att öppna paketet. Men i alla fall, förra veckan, jag måste också, alla som har skickat så hat, <går> hat DMs om IXen som jag tog upp förra veckan. Så är, liksom är det inte, jag har ju gjort alla med IXen själv. Så det är liksom <går> inte så att jag kommer fri från det, utan det här är ju IX som jag själv har gjort när jag var mindre och gör och, alltså nu i nutid också. Det är bara, alltså du har, du har fått reaktioner på det? Ja men i, inte jättemycket med några, men då måste jag också, jag måste bara ta upp dig i podden och säga <går> sådär och vissa av de sakerna som jag sa har jag gjort, eller alla saker har jag gjort, men några av sakerna jag gör jag fortfarande idag. Så att det är inte så att det liksom inte är så olagligt, eller att jag tycker att folk som gör så helt sjuka huvudet, utan mer att det är saker som jag kanske inte tycker är det liksom så snyggaste eller så bästa. Förstår du? Mm. Ja, jag kom på en grej. <laughs> när du började, okay, för det första, antalet personer som skickade Karl Hedins eh, story när han red runt med vita scenskydd, det var ganska många. <laughs> Men Karl, du, du går fri för att det var ju inte på en hopptävling han befann sig. Utan Nej. han bar vita scenskydd på en dressyrträning och det tycker jag är totally fine. Ja. Men, och jag menar, jag har haft vita, alltså när jag red b på och c han hade jag vita scenskydd alltid. Ja. Och vit hjälm. Och vit hjälm har jag också, det är också den största, det är nog den största icken <laughs> som finns. Det har jag också redigt med <laughs> ja. hela tiden. Så jag menar, jag är ju icksen som jag säger är ju jag, egentligen. Det är bara att jag hade kanske valt idag andra saker. Mm. Men skitsamma. Nu har vi, nu har vi pratat om det och Eh, jo, jag har ju också tränat, den här veckan har varit mycket. Jag tänker om jag tar min vecka fast för min vecka är väldigt lång och det är väldigt mycket att prata om. Och Så får du ett litet, litet segment i slutet av podden och prata om din vecka. Men Lina har ju vunnit din... igen. Lina är ju, alltså du har ju vunnit alla klasser du har ställt upp i det här året. Ja, det är inte så många. Men ja, jo. Men det är din födelsedag, så du får, du får ordet. Okej. Okay. Så först och främst, eh, jag har tränat för pt som jag har sagt i på ska länge, men jag har jag äntligen gjort det. Det var länge sedan. Och vi pratade, nördade ner så mycket och pratade jättemycket. Eh, och så det kändes väldigt bra. Jag fick mycket tips och tankar och idéer. Och, men det var väldigt bra träningspass men också ett bra samtal hur, ja, men typ hur träningen eller vad det vi gjorde kontra när jag sitter på hästen. Så det var väldigt bra. Eh, sen har jag också tävlat i helgen och jag fick inga tidsfel på hela helgen. <gör> Applåder! Wow. <gör> oh, wow! Ja, otroligt. Men. Vad är hemligheten? Alltså, jag vet inte, men alltså jag, jag vet inte om det var det här petpasset, för nu är du liksom bra i högersvängen också. Det är de som har varit lite problemet. <gör> Ja men då alltså då var det ju lätt löst. Ja, men i alla fall. Förra veckan så sa jag ju att eh, när jag pratade om den här IXen med mattengallen, eh, att jag inte tycker att man ska ha alltså en mattengall som bara hänger runt halsen. Då var det också många som skrev att men jag förstår inte hur mattengallen fungerar om den inte sitter fast någonstans på utrustningen. Men den sitter ju såklart fast alltså, eh, mellan frambenen i sadelgjorden. Det är bara att den inte sitter kopplad upp till sadeln eller sadljorden. Men, och då så frågade du mig om varför jag använder mattingal på mina hästar. Kommer du ihåg det? Ja. ja. Mm. Och då tänkte jag så här, okej, okay, nu måste jag ju testa rida utan mattingal på tävling på någon, för det var jättelänge sedan jag gjorde det. Utan mattingal, annars har jag haft kanske en bara förbyggande, men jag har inte haft mattingal-delen. Men nu tog jag av, på en av hästarna, Vincenzo, tog jag av eh, hela Martingallen. Jag tänkte så vi har haft så många runder, det har var liksom varit bra rundor men vi har haft fyra fel. Det har liksom inte så varit 100 procent. Och så tänkte jag, okej, okay, men varför inte testa bara? Alltså det kan ju inte gå sämre liksom. Så jag tar matten gallen. Och ändrade lite så på min ridning och lite så. Och den hoppar att nu. Båda dagarna. Oj! <laughs> men jag vet inte om det har med mattingaller eller ja, men jag kommer ju definitivt inte ta på mattingaller igen. Nej, nej. Och alltså vad, kände du någon skillnad eller liksom, kände du att så här, den, den bara var, var där för syns skull eller blev det någon skillnad när du, eh, ah, tog bort den? Alltså jag har två, för jag ändrade två saker. Jag tog bort mattingallen, och sen så har jag haft ett pelan på han. Jag bytte också ett annat pelan som jag aldrig ridit på innan. Men innan så har det känts som att han har varit lite typ, alltså vad ska man säga, lite typ av och på i kontakten och så har han varit lite typ, men det känns som att han har varit typ, inte irriterad men han har varit lite, vad ska man säga, det har varit något som har stört han för han är ganska känslig, så nu gjorde jag så, jag tar martingallen för då är det liksom ingenting som låter, eller något som hänger på halsen eller på bogen eller något, så att han blir helt fri där. Och sen så satte jag kedjan, normalt sett sätter man ju kedjan från kedjan till kedjan, eller från Vänta, kroken heter till heter kroken. Inte, heter inte kedja? Jo men jag säger kedja. <laughs> <laughs> va? <laughs> Ja. ja för alla er som inte förstår vad han menar så menar han kedja gjord i metallringar ihopkopplade med varann. En klassisk svensk kedja. Okej, okay, en kedja. Kedja, ja. Whatever. Men, så satt jag, nu får du lyssna noga så ni förstår för det här är lite konstigt. Men om du tänker att du trär kedjan igenom eh, Eh, vad ska man säga? Den, om du har ett pelam genom den stora ringen och sen sätter du fast den alltså på utsidan. Så att du trär igenom den ringen och sen sätter du den alltså in i kroken fast från insidan och på kroken. Istället för att du har mm -hmm. den eh, Neranför, som vanligt. Liksom. Ja. Äh. Och då, när jag gjorde det, det har jag på en annan häst, på Derek, och då är bettet mycket mer stilla i munnen. Uh -huh. Men jag har inte tänkt på det så, men nu fick jag en flashback när vi började tänka på matten alltså så. Så tänkte jag bara, okej okay, jag måste testa det på han också. Så testade jag det på tävlingen också. Och hans huvud är så mycket mer stilla. Uh, han håller inte på liksom så att röra huvudet så mycket, utan huvudet är ganska stilla. Men det kändes väldigt bra. Så jag ändrade två saker, vilket resulterade till att det blev mycket, mycket bättre. Bra. Så du bytte inte bett utan du ändrade bara kedjan, alltså jo. hur du fäster kedjan. Jag bytte bett också. Jaha, förlåt, jag kanske lyssnar för dåligt. Ja, men jag bytte bett och sen bytte ah. jag hur jag satte kedjan. Ah, okay. mm. ja. jag, var men, så, men, jag var så inne i hur du uttalar kedjan <laughs> så att jag kom av mig. Men eh, och det, Jag förstår att det är, är jättesvårt att förklara, men jag tänker att jag kanske kan ta en bild och lägga upp på Instagram eller något. På Hesselpoddens ja. Instagram. Jättegärna, för jag har aldrig tänkt på att man kan sätta kedjan på ett annat sätt. Alltså, vi har ju bara kedjan när vi rider med kandarstången. Eh, ja. Och den sätter man ju alltid liksom likadant. Eh, ja. Så jag har aldrig ens tänkt tanken att ni som ändå har en bättring och fäster, alltså att ni kan sätta den på ett annat sätt. Ja, så då blir det att bettet ligger, ligger mycket mer stilla i munnen. Mm. Eh, och så blir det inte, ja, så att det tycker jag att man ska testa, eh, recommend. Men det är lite krångligt typ att få på kedjan dock. Så att man, det, man får liksom så träna lite innan man så man inte bara ändrar det på en tävling lite snabbt. För att det är lite så, det är lite svårt att få i den i um, vad det, i de lilla öglorna i kedjan. Ja. Alltså i krokarna Men det är jättebra och det känns som att bettet ligger mycket mer stilla. Så det var kul. Så han hoppar fel på båda dagarna och sen hoppar jag Mona Lisa. Och hon började Uh, det första dagen var inte så bra. <laughs> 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 Vi stannade faktiskt ut oss. Ja, uh. det kan hända även den bästa. Uh, så det var faktiskt väldigt tråkigt. Uh, så hoppade jag 40. och sen så dagen efter så hoppade jag 40 igen för Lorenzo tyckte att, ja uh, men det var nog bara lite typ en dålig dag eller alltså, inget att säga liksom direkt. Och sen så andra dagen så red jag såklart lite kanske mer forcerat. Men hon kändes väldigt bra om jag fick två nedslag. Jag var kanske lite, men att jag red kanske lite för högt tempo. Ja. Men det gjorde jag nog också kanske lite för att jag hade stannat ut med dagen innan. Ja, den där känslan kan jag verkligen känna igen mig i. Om man har den här som backar av lite när man kommer in på banan, eller man känner att den backar av så fort man kommer in, så blir det väldigt lätt att man kanske rider lite forcerat för att så försäkra sig om att den går, eller att den är framför den. Och då kan man ibland kanske komma upp och rida på lite övertempo. Ja, så det var, ja men det var en, det var en bra runda, och hon kändes bra, det var liksom konstigt konstigheter. Och sen så sa Loreence, ja ah, men för jag hade anmält, jag skulle hoppa 1.45 Grand Prix på söndagen också. <laughs> så tänkte jag nu när hon ändå gjorde 1, 40 så tänkte jag, men då kanske vi inte hoppar 1.45 alls. Eh, för hon ska tävla nästa helg också. Men det tyckte Larens, vi skulle göra, så då tänkte jag, okej okay, men nu måste jag rida som vanligt, som ingenting, alltså bara glöm alltihopa, rid som liksom det, som alla de andra staterna har varit och alltihopa. Så jag försökte verkligen så, komma in i mig själv bara fokusera nu, tänk bra, tänk som att det aldrig har hänt de här två dagarna utan bara, det är liksom så, vi startar från noll idag. Så börjar jag så, i bra, bra tempo men inte så övertempo utan helt normalt. Och Hon har bara så bra genom hela banan och sen var sista linjen var en trekombination eh, till, och så var det sju straight också. Och så rev vi b-hindret i tre-kombinationen. Annars var det fel okay. för resten. Mm. Så att det var en väldigt bra runda. Ja, men skönt att det ändå kunde gå från liksom en väldigt dålig känsla, eller där ni liksom vägrar ut er, till att ändå komma runt, till att ändå avsluta med en väldigt bra runda med ett, ett pet liksom. Ja, så att det var ändå, ändå bra tycker jag. Alltså, det Är det inte bra. ganska skickligt att klara C-hindret om man river B-hindret? Men det var eller... bara en liten, alltså det var inte så att vi rev grovt på bil utan det var bara lite. Okay, men... Alltså det var bara ett litet nedslag, eller så ett lätt nedslag, det var inte så ett hårt nedslag eller något. Utan det mm. var bara så, ja, vi fick det nedslaget och sen hoppade vi ut och sen hoppade vi, gjorde vi sju det sista. Men hon kände sig väldigt bra, så det var väldigt skönt att avsluta så eftersom att vi ska tävla nästa helg också. Ja, ja, men då kan du ta med dig den känslan till nästa helg och eh, glömma det som inte var bra. Ja och sen så förra veckan så sa jag att jag skulle tävla i Ilion också och det skulle jag. Men i torsdag så kändes han inte helt hundra. Han var lite varm i ena hoven så jag tror att han, det var någonting på gång men sen så visades ingenting och sen så kändes han jättebra när jag red på lördagen igen. Eh, så han fick inte tävla helgen. Men han ska tävla nästa helg istället. Eh, mm. Så vi får se. Så alla de tre, Ilion, Lisa och Vincenzo ska hoppa nästa vecka, 1,40 och 1,45 så du ska Vincenzo debutera 1,45 om det går bra på lördagen. Oh, spännande. Ja, så det ska bli väldigt kul. Kul. Eh, men innan vi går in på, alltså det jag ska prata om för det är ganska mycket så jag tänker jag att vi kan väl prata lite om din vecka och vad du har gjort i veckan. Jajamensan. Eh, oj, vad har hänt den här veckan? Det känns som att det har hänt massor den här veckan. Men om man ska dra det som kanske inte tillhör vanligheterna oss så har... Eh, du tävlat? <laughs> jag har tävlat, för det händer inte så ofta just nu känns det som. Eh, nej men jag har tävlat och vi har också varit på mönstring för unga svem. Eh, så vi började i torsdags med att rida mönstringen och eh, det var i Mantorp och eh, det var snö. En decimeter snö. <laughs> och eh, ja, det var inte så mycket att göra åt det, utan som tur var hade vi inte bytt till sommardäck, så att det var bara tuta och köra. Och eh, mönstringen går till så att man rider en programridning för Jan-Ove och Bojno eh, Och de är ju de personerna som sen plockar ut lagen till, eh, ja men till Så att man, man rider en helt vanlig programridning och sen så snicksnackar man lite med dem efter. Och eh, det är ju då H.P. Eh, som jag hade med mig och han eh, Kändes superfin på framridningen, då redde vi fram ett litet ridhus och sen så gick vi iväg och red programridningen i ett större ridhus. Och kanske att jag kände att han spände till lite mellan ridhusen så att jag fick känslan att han backade av lite, lite grann när jag kom in på banan. Men han gör ju fortfarande allting så himla enkelt och han är fortfarande väldigt, väldigt med mig. Men lite samma sak där, att jag kanske red på lite för mycket fart eller liksom, jag jag vågade kanske inte riktigt ta tillbaka honom så mycket som jag gör i vanliga fall i övergångar och sådär, så att det var en väldigt fin runda, det var ett bra flyt, det var liksom inga missar, men jag kände att vi hade liksom lite mer att ge och sen så efter då programmet så pratade vi lite grann och de, de gav jättefin feedback, så de gillade också hästen och vi, det kändes som att vi hade väldigt så samma, samma tänk om allting och så fick jag ja, rida lite till och då kände jag verkligen så här, men nu, då, då fick jag till det liksom, då kändes han ja. superfin. Eh, så att själva liksom, mönstringen gick jättebra, man får ju kanske inte jättemycket information, utan det här är ju mer att så här, vi visar vårt intresse, de har fått upp ögonen för vad, alltså vad det finns för hästar. Eh, och sen så är det ju egentligen, uttagningen sker ju på de här liksom, utvalda tävlingarna. Så att det är alltså Falsterbo som är en tävling och sen så kommer vi rida Strömsholm, nationaldagarna, nere på Slottsbaden. Så att det, det är egentligen bara att se till att formtoppa de tävlingarna helt enkelt. Så har vi gjort det vi med. kan helt enkelt. Då är du med till VM, wow! <laughs> Nej, Och då absolut. ska jag heja. Då ska jag jag ska komma då och heja. För det är typ bara två timmar eller något för mig. Ja men du tycker du går väldigt många steg i förväg här. Jag kände pressen. Nej men han gjorde verkligen ett superbra jobb. Och sen så var det tävling i söndags och då var det igen. Den här mönstren. oj vad du var, okej. Men mönstringen, har ni bara en mönstring eller har ni en i typ norra Sverige och en i södra Sverige eller har ni bara på ett ställe? Nej, det är två. En i södra, vilket var på Flyinge dagen innan. Och sen så var vi norra, uppe i Mantorp. Ja, ah, okej. Okay. Mm. Så att, det gjorde vi. Och sen så spolade vi fram bandet till söndag, då var det dags för tävling. Och då var det Deselina och HP. Och började dagen med HP. Och det var första utomhusstarten för säsongen. När jag tänker efter har han nog aldrig tävlat utomhus. Nej, han har inte gjort så många starter som fyraåring. Så att, nej, det var hans första tävling någonsin utomhus. Eh, och när jag kommer ner till framridningen så, det, det blåser ju, det är ju liksom nollgradigt och blåser ordentligt. Eh, mm. Men ja, ah, ah, det var inte jätteskönt. Men han blir ju, även om han blir spänd så blir han egentligen bara bättre. Alltså han han showar upp sig lite mer. Eh, och han är fortfarande väldigt, väldigt med mig, fast han liksom kanske så blåser upp sig lite grann. Eh, så han han kändes jättefin på framridningen. Eh, sen kom det, precis innan jag skulle gå in på kollektoringen, kom det liksom en så snorklande häst, för att det är mitt <här> unghästa på en sån här tävling, och vet han tittar på den och bara, Va, vad är det vi ska vara rädda för? Men han är ju så, så klockren. Alltså, bara man säger så, hej, här är jag, nu gör vi det här så är han liksom på en millisekund så är han med igen. Så att eh, vi gick in på banan och eh, det var också lite speciellt för det var liksom dubbla banor så att en meter ifrån våran bana så var det en annan bana. Och det är också lite speciellt att de liksom ändå ska lyckas ja. hålla fokus. Med, med unghästarna, mm. När man ska för då blir det att man möter varandra ibland kanske på långsidan Exakt. eller något. Exakt. Eh, så att jag var så oh, det här blir nu får vi ju se hur han tar det här. Men det var inga problem, han var så, så fin. Eh, och den starten tycker jag verkligen att, alltså, ja, men där fick vi till liksom den här bra känslan där jag verkligen liksom vågade stämma av. Även om jag hade väldigt mycket tryck i honom så var han väldigt, liksom, bra på mina halvhalter för sätet. Så att jag tycker vi fick till en jättefin Jättefin runda. Eh, och jag var supernöjd med honom. Eh, det är så kul med honom för att han är också så himla, inte bara att han rör sig bra, utan han gör som ett enkelt byte för en femåring eller en halv ryggning för en femåring. Det är ju ändå en svårighet. Ja. Och tittar man på en klass så ser man att det, det är ofta väldigt bristande ridbarhet i just de momenten. Eh, eh, att kunna visa upp just de här svåra momenten och göra dem väldigt, väldigt bra för en femåring, det är väldigt kul för att eh, man visar liksom inte bara upp kvaliteten i hans gångarter. Eh, så att jag var super, supernöjd med honom eh, och eh, han fixade den till 80% runda och vann klassen och satte sista kvalet till Falsterbo. Och jag jinxade segern innan sista rytten hade jag startat. Hur <laughs> <laughs> gjorde du? <laughs> Men lyssnade inte, jag skickade ju. På Snapchat. Jaha, ja. Jag, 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 nej, jag... Jo, det gjorde inte. du jag, jo, ja. jag, men, jag sa, ja. grattis till 80% och grattis till vinsten, även fast det, jag, det är en ryttare kvar, men jag antar att du kommer vinna ändå. <laughs> alltså, ja. Nej, men det var jättekul. Det var, det, var, det var skönt. Då kan vi hålla oss till planen, för vår plan är ju nu att han ska få tre veckors lite aktiv vila, han ska få gå vattenband, han ska få galoppera och kanske löshoppa lite, men tre veckor liksom utan, utan ryttare. Mm, men det jättebra. är jättebra. Mm, det känns super. Så att det är jättekul att planen gick i lås och att han nu får lite välförtjänt vila faktiskt. Men vad, nu kommer jag inte ihåg vad du sa, men vad behöver de göra för att bli direktvalda till Falsterbo Breeders eller vad det är? Så de de behöver gå de här äh, femårsklassen då på äh, 76 procent. Ah, ja, 76 procent. Och då är de direktkvalade? Mm. Ja, exakt. Om de har uppnått två gånger så är de direktkvalade till Falsterbo. Ja, ah. okej. Okay. Är de. Ähm, ja, och sen så hade vi med oss Dusselina också då. Ähm, och, äh, ja men det blev lite så här spontant för att jag Tyckte att det har känts så bra. Min plan var väl kanske egentligen att rida lite till och känna att så här, vi verkligen ska känna oss redo. Men det känns känts väldigt bra och väldigt enkelt faktiskt att rida San Diego, eh, hemma. Så att jag kände att, varför ska jag vänta? Eh, ut och se vad som händer. Eh, så hon fick följa med och eh, själva ridkänslan är jag jättenöjd med och det var jättekul för hon, det kändes verkligen som att hon tyckte det var kul. Hon växlade verkligen upp. Eh, när jag kom in på banan. Eh, och min plan var verkligen att rida ett felfritt program med inte så mycket tryck. Det finns ju extremt mycket tryck och mekanik i den där hästen, men hon, hon showade på och jag hakade <laughs> på, så att det blev ganska mycket tryck ändå. Eh, så att, min plan med att rida ett felfritt program, det gick ganska bra, förutom att vi tabbade första travökningen och ja. Fattade galopp. För det såg jag, för jag tittade så, det var liksom bara typ 7, i det hela programmet, och så var det första ökade trav, och så var det typ så 3, 4, fyra. <laughs> ja, ja. Eh, och alltså, ska jag vara helt ärlig, 4 var ganska snällt, för att vi galopperade ganska långt. <laughs> men hon ökade väldigt fint i början, så fick vi galopp. Och så fick jag ju faktiskt ner henne till trav, och jag kunde öka igen. men ja... Eh, det, det var ju dumt. Men också, det är kul, för att alltså, styr man in på diagonalen och man känner hur hon bara så här, jag kan ju inte ens lägga till benen, hon bara, hon bara växer och bara tar tag i diagonalen. Och det är en superhäftig känsla. Jag måste ju bara lära mig lite hur mycket jag måste så hjälpa henne att stämma av så att det inte blir de här galoppinslagen. För att vi gjorde precis samma sak på programridningen där för några veckor sedan. så att, eh, Andra avverkningen i programmet, och säfade det och så tänkte jag att nu ska jag inte öka någonting. Eh, och det kändes som att jag inte ökade så mycket, men så tittar man på filmen så flyger hon ju fram ändå. <laughs> så att, jo, du fick ju bra på den också. Ja, verkligen. Så att jag tror att jag bara måste stämma av lite mer och in, in, inte vilja lika mycket som hon vill, för att då blir det liksom lite för mycket. Ja. Men annars så flöt på super i programmet. Jag känner fortfarande att vi behöver lite mer styrka för att liksom kunna hålla bärigheten hela tiden. I galoppen tycker jag att jag får upp henne väldigt fint i fronten men jag skulle vilja komma lite till den känslan hela travprogrammet också. Jag kände i början att jag hade den men sen desto längre in i travprogrammet jag kom desto lägre kände jag att hon blev i fronten och formen. Så där måste vi jobba på lite styrka men alla liksom rörelser flöt på väldigt bra, vi satte de svåra grejerna eh, och hon tyckte det var väldigt kul. Och det var kul också att domarna också gillade det de såg, för det, det vet man ju inte förrän man har varit ute. Nej men och väldigt kul att det ändå kändes så bra, alltså ni har inte känt varandra så länge. Nej, nej men verkligen, jättekul. Det känns bra för framtiden så att eh, jag, jag vill absolut ha kanske lite mer småsaker som inte tillhör ridningen, utan liksom så här från marken som ska funka lite bättre. Men det är också, någonstans måste vi ju bara ut och se hur hon reagerar på tävlingsplatser och hur, hur vi funkar ihop och hur hon anpassar sig till våra rutiner. Eh, och ja. där känner jag att vi har liksom lite att jobba på, att vi ska vara liksom det här samspelta paret från att vi lämnar stallet tills att vi kommer hem. Eh, men eh, överlag är jag jätte, jätte, nöjd med henne och eh, det blev det blev, det blev eh, 69, någonting, så att, nästan 70 procent och en vinst även där, så att det, wow. var, det var superkul. Du kan fortfarande så gå in i året 2024 och säga att du har vunnit alla staterna, och det är ändå slutet på april snart. <laughs> ja, exakt. Vi får se hur länge det håller i. Eh, planen nu är ju att starta henne om två veckor igen, eh, får vi se. Kul! Jag håller tummarna för då också. Ja. Tummarna för då och, också. Uh, Justin fick det. faktiskt inte följa med för att uh, han, uh, ja, här i början på veckan så, han har ett ben som han är lite fylld i, liksom vätskefylld i. Och det är han, det är liksom inget konstigt. Uh, han har slagit på sig för länge sedan uh, och den här vätskan är liksom konstant där. Och sen är ju jag supernojig och bara, nej nu, nu, har det blivit, nu har det blivit lite, lite mer vätska i det här benet. <går> uh, och vågade inte rida honom och ringde min veterinär och frågade, så här, hej kan jag komma in? <går> och uh, vi fick en tid i fredags och han uh, kom in, gjorde då en vettsäck med böjprov, ultradjudade det här benet och hon sa att uh, det här ser bra ut, ingen fara. Uh, hem Så det var ju väldigt skönt. Ja. Så att men, han, han, vi får se när han, han får starta. Nu fick han ju en veckas, eller ja, det blev inte riktigt en vecka, men nu fick han liksom några dagar off och idag var han väldigt pigg och glad så att ja, vi ska hitta, hitta en bra känsla innan han får komma ut igen. Får vi se. Men det är alltid bättre att ta det säkra för det osäkra. För det hade varit väldigt tråkigt om du hade fortsatt rida på att fasta din magkänsla kanske inte var hundra och sen så hade det varit mer allvarligt än vad ska man säga, en vanlig prickning eller något. Men nu var det ingenting så det var ju väldigt skönt. Nej, man kan förklara som att eh, det, det är ju liksom i ett, ett framben och han har som vätska i hinnorna runt omkring liksom senor och ligament och sådär. Så där har han liksom vätska och förmodligen så har då ett blodkärl, kanske liksom sprucket eller något sånt. Så därför upplevde jag det säkert då som mer, mer eller mer ifyllt. Liksom. Men han var ju inte halt, jag, så, alltså jag kollade ju honom hemma själv och han såg jättefin ut. Men just när det är liksom ben, alltså man, man blir väldigt väldigt nojig och jag skulle aldrig förlåta mig själv om jag du vet, har en dålig magkänsla med såhär, eh, det är nog lugnt, jag rider ändå. Då, då stämmer jag hellre av en gång för mycket och det här är då <laughs> under tiden jag haft honom så är det tredje gången jag åker in och bara så här. nej nu måste ni kolla det här benet igen eh, och det är, det är liksom tredje gången de skickar hem mig och så så hem och rid så att eh, ja, jag kanske är lite för nojig eh, men eh, hellre det och jag har världens bästa veterinärteam på kliniken som alltid eh, de dömer mig inte utan de <laughs> tar emot mig med öppna armar när, när jag kommer dit Ja men det är jätteskönt och det är skönt att man har en veterinär som man har sett hästen flera gånger som man kan ha en bra, en bra relation med och bra prat med och man kan diskutera och ja, men alltid ha en nära kontakt. Ja verkligen och Justin och Dusselina då kommer ju också komma in i det här systemet men Justin som är lite äldre han tränas på en högre nivå honom ser till att checka en gång i halvåret och nu är det ett halvår sedan han, han var inne och då var han jättefin. Eh, så att då kan vi ju liksom checka av, då har vi gjort den, den checken för det här halvåret också. Så att eh, det är bara att träna på, vilket känns jättebra. Det är skitbra. Så nu är Justin ready for training. Yes. Eh, jag vill bara lyfta ett, en hand kan man väl säga, eller två händer, eller hela mig för Henrik Van Äckerman och Peder Fredriksson. Alltså otroliga prestationer de har gjort den här helgen. Alltså Henrik har vunnit alla dagar. Det har sett så himla lugnt, harmoniskt. Alltså det har bara sett ut som att han har galopperat runt lite där eh, på tävlingen. Eh, 1,60 hinder. Eh, och Kinga har super. Henrik har supportat han hur bra som helst och det har bara sett så himla enkelt ut. Mm. Och Peder också. Alltså det har sett, alltså det var så här löjligt enkelt, alltså de är så jäkla grymma. Det är de verkligen. Jag har följt dem eh, också, inte kollat live alla gånger, men jag har liksom kollat deras runder Och sen så i, nu ska vi se, när är de? I söndags eftermiddag. I lördags eftermiddag så såg jag eh, live och när Peder går in och har så mycket press på sig och så mycket på spel och går in och sätter nollan och det ser ut som att han bara så är hemma och hoppar runt lite. Ja, alltså det, det ser ut som man lite. Det att ser så lite. enkelt ut. Ja, <laughs> verkligen. Och mellan hindren så är det liksom ridbart, balans, nej. Äh, otroligt imponerad över det och Henke, ja vad ska man säga, alltså hatten av. Ja, alltså nu är det, nej men alltså de är på en helt alltså, en helt annan nivå. Men alltså mm. både Peder och Henrik Den och red finalen, alltså sista rundan i finalen. Alltså de fick, det var så bra framåtlägen och svängarna, allting bara flöt på. Det var så himla men det var så himla nice att se på. Det är, man mm. blir så himla inspirerad, man får så mycket inspiration av att själv liksom så, ja nu ska jag också hem och trimma så att det ser sådär enkelt ut när jag rider också. <laughs> Ja, nej ja, men verkligen, det är så, så häftigt och också att de kan göra det gång efter gång efter gång eh, och med det starka startfältet, för det var ju ändå ett väldigt, väldigt bra startfält eh, ja, på plats. Eh, så att nej, vi är så imponerade över dem. De, de är riktiga förebilder för svensk ridsport och eh, ja, det, jag är Stolt svensk. Stolt svensk. Bra jobbat grabbar. Din eh, käre chef var inte på plats, vill du berätta varför? Ja, eh, Lorenzo skulle rida ridit världscupfinalen med F1, men eh, hans häst blev såld. Eh, den var såld en vecka innan den skulle flyga, men han var fortfarande på att han skulle rida för han hade inte fått pengarna än. Men pengarna kom dagen innan hästen skulle flyga till Riyadh. Ah. Eh, och då kunde han inte åka. Eh, men jag Nej. hade velat säga någonting förrän allt var klart för jag vill inte, <laughs> inte bli liksom uthängd på något sätt. Men nu kan jag säga det för nu är, hästen har hästen åkt eh, och han var inte där. Eh, så det var lite tråkigt, eller väldigt sorgligt. Mm. Men eh, så nu letar vi hästa. Så nu jäkla ska vi köpa hästar. Så nu så, ja, vi, försöker, vi ska försöka hitta fina sexåringar, sjuåringar och åttaåringar. Okej, okay. ja, vad kul. Kul liksom, resa att vara bär på. Ja. Eh, så tråkigt att hästen blev såld, jättetråkigt och tråkigt att inte Lorenzo kunde rida världsfinalen. Men han ser det positivt ur det och han är väldigt taggad nu på att hitta fina yngre förmågor som han kan jobba med och eller vi jobbar med. Helst vill han hitta 8-åringar. Men det är ju svårt att hitta bra åttaåringar Som inte kostar en hel förmögenhet. <laughs> <Så, laughs> ja. Ja. Men i alla fall, det, nu när vi ändå pratar om lite dressyr och lite hoppning, lite blandat, så ska vi prata om mina dressyrkunskap den här veckan som jag vill ta med till dig så att jag kan få lite hjälp så att jag kan jobba vidare på detta nästa vecka eller denna vecka Okej, okay. kör. Okej, okay. jag kan börja då med eh, Derek. Han, när jag rider eh, öppna, han vill gärna skjuta, skjuta in sin högerbog väldigt mycket. Eh, så när jag öppnar till höger så blir det att han gärna vill liksom så inte riktigt göra öppnaren Alltså det blir att jag får ha lite mer kontakt i, i höger tygel istället för att jag har vänster tygel och höger skänkel för att han gärna vill gå lite inåt istället för att, för när jag är den i vänster varv så blir det att jag kan ha kontakten i höger tygel och sen vänster skänkel på. Eh, och kan flytta bra undan för vänster skänkel, men i höger så gör han inte riktigt det. Eh, och sen har jag också märkt, eller märkt, men när jag gör eh, förvänd galopp, alltså vänster förvänd galopp, så att jag högerbogen högerbogen inåt. Då blir det exakt samma sak, så det, det sitter ihop. Det hänger mm. ihop den höga öppnaren med den vänster för vän Hänger med jag tänker? Mm. För att i vänster för vän så blir det också att han skjuter in högerbogen lite. Eh, och det är precis samma när jag, när jag tävlar, så blir det att i höger varv så blir han stark, för då låser han liksom högersidan i munnen och så blir han stark på det bettet och så släpper han vänster så jag känner att det jag måste, så här, vet du, ska man säga? Alltså, vad ska man säga, eller inte vässa ner, vad säger man, alltså ta ner i små alltså, i små Alltså fyrkanter som jag behöver träna på, det är ju mm. att jag måste få in den här högerbogen så att jag kan få mer stöd på vänstertygen. Så att den mm. inte blir stark i högertygen och blir stark i höger varv på tävling. Ja. Uh, ja. Jag, jag är med. Eh, det, det jag tänker för spontant först är, har du gjort eh, höger öppna i vänstervarv? Alltså att du rider för vänd öppna i vänstervarvet? Nej, men för vänd sluta. <laughs> ja, ja, men testa en gång att du går över i, i vänstervarv uh. och så rider du höger öppna där. Uh. Testa det, för att då har du ju väggen lite som stöd. Han kan ju inte riktigt så luta sig mot, mot höger sidan för där kommer ju väggen. Så jag skulle rida förvänd, öppna mm. och sen att du växlar det till eh, sluta. Alltså, så vänster sluta, sluta längs långsidan. Vänster mm. sluta, så, så jag rider vänster av och så rider jag höger öppna och sen rider mm. jag vänster sluta. Exakt. Och så, så gör du det, först bara se till att den förvända öppna funkar. Och när den känns bra, då växlar du mellan förvänd öppna och vänster sluta. Höger, och så, så byter sluta. du varv. Nej, vänster sluta. Ja, vänster sluta och höger öppna. Ja, exakt. Ja. Nu sa du vänster sluta exakt. och vänster öppna. Men vänster ah, sluta och hög öppna. Ja, precis. Så du börjar ja. med den förvända, öppnan, alltså höger öppna i vänster varv. Och sen så rider du vänster sluta. Mm. Mm. Och sen så får du gärna växla det liksom fram och tillbaks. Och sen så gör du likadant i andra varvet, du rider för vända öppna och sen så växlar du då och då rider du alltså eh, höger sluta. Så vänster för vänd, öppna, höger sluta. Ja. Det skulle jag göra och sen så skulle jag i den förvända galoppen, där du känner då, vi tänker att vi rider i vänster galopp men i höger varv. Att du tänker att du rider, följer fyrkanten, och att du kan kontraställa. Eh, så att du ställer till höger och ja. försöker få bogarna lite mot väggen. Så tänker att du rider ganska nära väggen och så tänker du mm. att du lutar dig lite grann mot sargen. Och försöka få honom liksom så nära, hela hans liksom manke, ryggrad, rumpa. Det ska liksom, känslan att det ska mot väggen. Mm. Uh, och så får du gärna ställa lite, kontraställa lite höger. Ja. Och sen så efter det så rakriktar du honom. Och ser om han kan liksom ligga kvar där med, med känslan av att vikten, alltså hans vikt, är mot sargen. Ja. Uh. Så skulle jag nog börja, uh, och inte göra det liksom mer komplicerat än så. Uh. Nej. För jag känner ju bara att jag behöver få han mer typ rak. Mm. Eh, så att han inte liksom skjuter högerbogen. För, och för grejen är också det som är också lite konstigt. Det är att när jag rider i vänster varv så skjuter han ju inte ut högerbogen. Nej, men då har han ju väggen där. Ja, just det. Clever. Och du har ju säkert med i honom, alltså han är ju säkert oliksidig så då är det säkert lättare att få med i honom i, i vänstersvängar jag och jag också. Liksom. Jag och jag rider ju bättre i vänstersvängar. Mm. Återigen, det här. Återigen. Det är det, här. Ja. det är jag som är problemet. Jag kanske bara skulle sluta rida helt enkelt. Det hade varit så mycket ja. Så tänker jag också ibland. Nej. Men jag, alltså testa det och sen så ja. kör vi en liten recap på det nästa, nästa vecka. vecka och så kan vi liksom diskutera mer efter det och sen så känner du att problemet inte är löst. Då kan vi liksom spåna vidare, men jag tror att vi rör ihop det för mycket, både för dig och för lyssnarna, om vi liksom fortsätter med olika typer av övningar i det. Ja, men, men de här två känns ändå rimliga. det känns också bra och lätt för mig att komma ihåg. Annars mm. kommer det bli rörigt i min hjärna, för min, min hjärna är så stor. <laughs> men tänk verkligen i den förvända galoppen, att du ska rida supernära sargen, eller har du mm. nu ingen sarg för att du rider ut i det fina vädret ni har i Belgien, så kan du jättegärna rida jättenära staketet, eller ja. häcken. Men det är också en side-note här. Den här veckan har regnat så mycket. Och det enda min hjärna har tänkt på den här veckan är för att det regnar så mycket den här veckan. Alltså, man, jag vill försöka komma till den punkten du vet när det regnar. Alltså där regnet börjar och regnet slutar. Fattar du? Alltså det måste ju vara en Nej. rak linje. Alltså på två ställen. Där det inte regnar och där det regnar. Hänger du med? Ja. Alltså ja. någonstans måste regnet sluta, alltså det kan ju inte så att det regnar ju inte över hela världen samtidigt. Alltså fattar du? Alltså någonstans är ju den här, den här raka linjen där det inte regnar och där det regnar. <laughs> Förstår du vad jag tänker? Men har du aldrig varit med om att det regnar på ena sidan huset men inte på den andra? Jo, hemma i Ronne, men jag har ja. aldrig varit, men det här var så kul att vi var på ridbanan och så regnade det på ena sidan och det regnade inte på andra sidan. <laughs> <laughs> Okej. <Okay. laughs> ja, side note. Inte så viktig information. Men det är det enda jag har tänkt på den här veckan när det har regnat. Hela tiden. Ja, nej men jag skrapar ute. och gått med vinterjacka. Och de har till och med, de här Sundbyholms tävlingarna som går varje vår här, alltså hopptävlingarna. De har till och med fått ställa in några dagar här nu i helgen för att det har varit fruset underlaget. Ja, just det, det såg jag så På equi det är equippen. Ja, helt ja. orimligt. Det är helt orimligt. Men nu såg jag på väderappen att det kommer plusgrader och nu ska vi sluta prata väder för att det är det tråkigaste jag vet att lyssna på. Så att, ja. Frågan är om jag ska ta den andra hästen nu också lite snabbt eller om vi ska gå in på X som och skickat in. Nej, men jag tycker så här, ta den andra hästen, vi pratar lite om den och sen är det paketöppning. Och sen har vi fått så otroligt mycket x från er lyssnare så att vi får helt enkelt spara dem till nästa vecka och så får vi eh, ägna en större tid av eh, veckans podd åt det. alltså det är så mycket, alltså ni har skickat in så mycket x så att det är liksom helt orimligt. Och under tiden vi har suttit här och poddat så har Sara som är våran producent, eh, hon har bombat våran chatt här har jag sett. Med <laughs> mängder av X. så att jag, jag tror helt enkelt att vi får spara det till, till nästa avsnitt. Ja, Men i alla fall, den, här, den andra hästen, den ny häst som kom i torsdags, tror jag det var, så jag har bara ridit på den i, jag har bara ridit på den två gånger, för och har på den en gång. Så att den är väldigt, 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 väldigt ny häst. Så Nej, jag red på den tre gånger. ska jag jag rider på den tre gånger och Laurentsio det på den en gång. Jag är torsdag, fredag, lördag, söndag och sen idag är det måndag. Så nu är jag den på fyra gånger sen i torsdags. Eh, och i alla fall, när jag gör höger sluta på den här hästen. Alltså när jag, när jag gör typ höger sluta, då känner man att de lägger vikten lite till vänster eftersom att man får dem till att eh, ta in rumpan och eh, vet det, nacken och huvudet lite in till höger också. Men när jag gör det så gör den det bra typ två steg. Och sen så lägger den hela vikten till höger och nästan ramlar till höger. Mm. Men i vänster varv, gör den är jättebra. Ja. Eller jättebra, uh. nu, är inte, nu är det inte så att vi kommer få en tia på det. men en sexa <laughs> kanske. För i höger av gör den det jättebra två steg. Och sen så bara ramlar typ, alltså både han och jag liksom till höger för att den bara trycker som, eller hon, den är en tjej, hon, ramlar till höger inte ramla, det mm. vill inte ta mig med orden. Men, mm. Ja så. men jag faller, känslan av att ja, ni exakt. faller högre. Mm. Eh, då jag... Och Då har jag gjort så här, eh, de här två dagarna, eller tre dagarna nu. Så Jag har gjort högerslutan, typ två, 3 steg och sen har jag gjort den här övningen som du sa, skenkelvikning. Och sen två, tre steg och sen öppna, eller sluta, två, tre steg och sen skenkelvikning två, tre steg och så sluta, två, tre steg och så skenkelvikning mm. två, tre steg. Så jag har liksom så, alltså lekt så lite med det, fram mm. och tillbaka. Eh, men det enda jag märkte då, när jag gjorde det sen sista dagen, nu kommer det ballonger. <laughs> Varför gjorde det det? Jag har inte tryckt på något. <laughs> det där var jättekonstigt. Det kommer jättemånga ballonger på min bild och jag, alltså jag sitter en meter ifrån min telefon. På min också. Men i alla fall, det jag har känt nu på vi har gjort det här, sluta och så skänkelverkning. sluta skänkelväckning. Då har det känts som när jag har gjort sluta nu sista dagen, då blir den så himla vinglig istället. Mm. Okej. Okay. Uh, då skulle jag rida, nu ska vi se, det var höger slutan eller hur? Mm. Höger av återigen, mm. fast det är inte jag den här gången för jag har aldrig bara på här <laughs> Det är bara att jag inte kan skulle rida jag... höger av. <laughs> <laughs> Då skulle jag rida Eh, att du rider i högervarv eh, och så kommer du ut på långsidan, du gör liksom en noggrann hörnpassering, kommer ut på långsidan, då skulle jag rida höger öppna, med mycket stöd på yttertygen. Mm. När du tycker att det känns bra, då drar du tillbaka din vänster och så går du in i diagonalsluta, vilket mm. då förmodligen liksom, det är så du gör. Eh, men när du känner att oh, nu tappar jag henne, eller nu faller vi höger, då skulle jag rida rakt fram mot kortsidan i öppna och försöka få upp stödet på vänster tygen igen och vara med lite grann med innerskänken, alltså högerskänken. Och mm. sen så när du känner att men nu har jag stödet på vänster tygen igen, då hade jag dragit tillbaks vänster skenken igen och påbörjat en ny sluta. Och så, så fort du känner att du tappar henne, abrid rid rakt fram i en höger öppna. Så att du rider liksom, jag tänkte att du rider, <hör> hur ska men jag förklara, visa. som en du ska... trappa. Ja. Ja. Alltså här, du kommer här ur Eh, Kortsida. Nu visar Lina på, på en ballong. Du <laughs> kanske borde sitta nära micken också. Du kommer på kortsidan, rider en bra handpassering Där rider du öppna, sluta, öppna, sluta, öppna, sluta. Är du med? Mm. Så att jag rider, det som Lina försökte förklara nu när hon visade, var att man rider öppna på spåret. Mm och sen så rider man sluta typ fyra steg kanske, fem steg, fyra ja, steg. diagonalt, eller så länge man känner att man behärskar kontrollen eller liksom behåller kontrollen. Och sen så rider man en öppna då på, vi kan säga att man kommer kanske till, lite längre än kvartslinjen mellan, till kvartslinjen och medlinjen. Och sen rider man en, vad ska man säga, en vanlig öppna, några steg mm. igen och sen gör man sluta några steg igen och sen öppna. Så att det blir exakt. liksom lite så, mer lite mer så, där gör man det, och så där gör man det, och så där gör man det, och så där gör man det. Ja, det blir ju exakt som en, en trappa om man tittar på hur man rider. Och ni tänker då att ni rider sluterna diagonalt, öppnarna rakt framåt kortsidan, Sluterna diagonalt, öppnarna rakt framåt kortsidan. Och det som är viktigt i öppnarna är att man inte får för mycket tvärning, eh, utan att du känner att du verkligen rider liksom du tar tillbaka bokarna lite framför dig och har kontroll på yttertygen. Och när du känner att ah, men här, här känns det bra, då går du in igen. Så du du inte bara så här: nu ska jag rida 5 meter det, fem meter det, fem meter det, fem meter det. Alltså, utan verkligen såhär, tills du har kontroll. Och sen så fort du tappar kontrollen i slutet, då går du tillbaka till öppna. Ja. Ja. Men det är bra övningar. Det här ska jag ta med mig Jag ska jobba på detta veckan. Och sen återkommer jag nästa vecka. Ja. Du får ringa mig på FaceTime när du gör det. Ja men verkligen. Och sätta upp det så på, vet du det, häckarna. Ett hinderstöd, ja. Men nu är det paketöppning, Nu är det paketöppning. <laughs> Okej Isak, nu måste du klippa för att André han har inte fått sitt paket än. Hej hörni, det var Lina här. Jag vill bara be om ursäkt att vi inte kan leverera paketöppning som vi precis lovade. Vi har haft lite strul med Postnord som inte har levererat Andreas paket så det är på villovägar i Europa någonstans. Så jag hoppas att det har kommit fram till nästa vecka och att vi då kan köra paketöppning och era X. Det ska bli superspännande att gå igenom dem. Så vi hörs nästa vecka, hoppas ni får en superfin helg.